Jag heter Andreas Borsos. Jag har arbetat på Asea-Atom från 1972 fram till 1984. Från Oskarshamn 1, Barsebäck 1, Barsebäck 2, Oskarshamn 2 kan jag inte så mycket. Jag har inte varit anställd när dessa anläggningar påbörjades. Men jag har varit anställd när de har färdigställts. Så att jag har varit sporadiskt involverad i dessa anläggningar. Men jag har varit med från Forsmark 1 och framöver i alla anläggningar. Och jag måste säga att från början fanns inget annat än bara erfarenheter hur man bygger och hur man börjar konstruktionen av en anläggning. Och det var basen Aseas kunnande. Erfarenhet som fanns var för byggandet av vattenkraftstationer, värmekraftanläggningar, pappersmaskiner, anläggningar för valsverk och diverse anläggningar för industri. Därför har vi definierat vid följande övergripande punkter på dåvarande Asea-Atom. 600-delen skall alltid följa kravet från reaktor och turbinen. Och 600-delen har utvecklats därefter. Som det har påpekats tidigare, det var mekaniska systemen har byggts i 3 enheter. Sen har det övergått till 4 enheter. Vi har utvecklat, som Lars Wallin också har sagt, 649 interna pumpar och så vidare. Sen har vi sagt att allt vad vi gör och beslutar om ska granskas med hänsyn till konsekvensanalysen. Det var en av de viktigaste delarna. Eftersom har vi inte gjort det så vet vi inte vad konsekvenserna blir. Vi har också sagt att rätt krav ska ställas på utrustningen som vi levererar till stationer. Alla beslut rörande konstruktionen ska verifieras. Och vi har ju, jag kommer senare att berätta lite grann mer om det. Testet inför leverans till anläggningen ska vara i princip 100%. Allt ska testas hos leverantören innan leveransen påbörjas. Sen att anvisningar om skötsel av anläggningen ska tas fram enligt överenskommelse med beställaren. Då 1972 har Asea-Atom inte haft någon regelrätta organisation. Så att 1972-1973 har man byggt om en anläggningsorienterad organisation. Projektavdelningen A hade kontakt med kunden. Elkraftsystemet som sådant, 600-delen, ingick i KSBs ansvarsområde. Och KSB tillhörde då konstruktionsavdelningen. KSB hade till hjälp Asea som utförde konstruktionen som kretsschema och byggde hårdvaran.
Diskussion betreffende technische Fragen fördes mit Bestellern via Hürmöte, Hjälpkraftsutrüstung. Diskussion betreffende technische Fragen fördes mit ASEA, F-Sektor, U-Sektor und R-Sektor på de så kallade onsdagsmötena, och det var varje vecka klockan 2 onsdagar. Och det var mycket, mycket givande, inte bara för mig, än för alla som har varit inblandade. Sen har man offererat utrustningen. Med offerten lämnades baskonstruktionen som berättades tidigare, inklusive enlinjeschema för hjälpkraftssystemet. Med offerten lämnades även en kort systembeskrivning för alla system som ingick i hjälpkraftssystemet. Det bifogades även en översiktlig tidplan som vi lovade beställaren, att den och den tiden kommer vi att vara färdig med den och den konstruktionsdelen. I tidplan ingick jag konstruerade bevakningstidpunkter från 00 till 100. Några av dessa punkter var viktiga för bevakningstidpunkter för 600-delen som jag kommer att visa i fortsättningen. Det var fel. Bevakningstidpunkt K0. Det kanske, jag kommer inte rätt ihåg att K0 var den, eller kanske det var K2 eller något sånt. Men jag har inte tillgång till de gamla plappen överhuvudtaget. Men minnet som jag kommer ihåg är rätt. Efter att kontraktet har påskrivits upprättades en lista över ändringar i offerten som har överenskommits med beställaren. Och det var en av de viktigaste delarna, att man inte jobbade med något som var inte överenskommet. Offerten, det var flera permar, så att det var inte möjligt för konstruktörerna att gå igenom och se vad som har ändrats och inte ändrats. Här i den lilla texten har jag velat åskådliggöra hur det har varit en avsteg från kontraktet som gällde små motorer. Eftersom i kontraktet har vi lovat att vi ska dimensionera motorerna med tillhörande drift, mekaniska drifter, på sådant sätt som, men det kunde vi inte göra med små motorer. Därför har vi begärt en avsteg och det har vi fått. Bevakningstidpunkt K5. Det var en av de viktigaste arbetena som vi gjorde för att kunna komma vidare med konstruktionen. Och det är beräkningar och simuleringar för att kunna ställa rätt krav och bygga rätt utrustning. Vi fick lägga ihop alla belastningsströmmar per skena. Vi har räknat stationära och dynamiska kortslutningsströmmar, överspänning vid lastbortfall av anläggningen och fel i 400 kV-systemet. Vi har simulerat start av matarvattenpumparna. Matarvattenpumpen är ju egentligen en högspänningsmotor som startades på 6 eller 10 kV av 10 till 12 megawatt. Samtidigt, det är inte så lätt att klara av den.
krav på mer transformatorer och selektiv plan. Det var en av de viktigaste arbetena som vi utförde med hänsyn till att skydda utrustningen som finns i respektive station. Eftersom om utrustningen blir skadad så kostar det mycket pengar och kostar det mycket, mycket tid. Lastfördelningen på olika skenor har vi också konstaterat eller accepterat att det är tillräckligt bra. Belastning på dieselskenorna var en av de viktigaste delarna i anläggningen på grund av att dieselmotorn kunde inte köpas hur stort som helst. Och vi hade krav på att dieselmotorn ska komma igång i 10 sekunder. Och ska spänningssätta respektive skenan i den 10:e sekunden. Och den 10:e sekunden slut har vi påbörjat den så kallade startsekvensen som nämndes av någon av kollegorna här. Och simulering av dieselsekvensen har också utförts. Jag kan säga till er att dessa beräkningar och simuleringen gjordes runt 40 år sedan. 35-40 år sedan. Jag vet att några beräkningar har gjorts om i Forsmark och i Tivio. Och när Forsmark 3, nej, först var Oskarshamn 3 och Forsmark 3 effekthöjningen har man gjort om alla dessa simuleringar och beräkningar. Och jag var mycket glad när jag har förstått att resultatet av nya beräkningar som gjordes av Fredrik och kompani på Gotia Power för oss var nästan likadana som vi har gjort en gång med de svårigheter som Lars Wallin berättade. Kort och dylika saker. Så att det fungerade bra. Bevakningstidpunkt K10. När vi har gjort färdig simuleringar, då visste vi vad vi är och vad vi ska göra med utrustningen som vi måste skaffa fram. Då började den så kallade prekonstruktionen av anläggningen. Vi har tagit fram AKF-erna. Vi har valt omkopplingsautomatik, val av manöver- och indikeringssystem. Val av dieselsystem och generator, och det var en av de viktigaste grejerna säkerhetsmässigt. Val av kontrollutrustning och kontrolltavlor i samråd med syster. Vad har ni kallat? Gunnar. Ja, det är kontrollutrustningen. Det var vilken avdelning som var det? KRA, systeravdelningen KRA. Vi har bestämt också fasningsprincipen och det var inte så lätt med hänsyn till att båda TVO och Forsmarks kollegor har varit rädda för en bomfasning. Och det är inte så lätt för anläggningen att klara av det. Men enligt överenskommelser har vi fastlagt att det ska vara 2 stycken fasningsutrustningar. Helst av samma typ. Och den ena ska följa den andra som slav. Och sen har vi börjat skriva de så kallade preliminära systembeskrivningarna. Som Gunnar har menat
Det var konstruktionsunderlag för konstruktörerna. Efter K9, vi har börjat med granskning av följande tekniska frågor. Funktionskrav på system samt i systemen ingående komponenter. Vad händer i anläggning om delar av systemen blir spänningslösa? Säkerhetskrav på systemet. 30-minutersregel. Den 30-minutersregel är något speciellt för Asea-Atom. Där man har kommit fram till att efter ett fel som indikeras, kontrollrumspersonalen ska inte behöva göra något än avvakta 30 minuter. Och sen konsekvensanalyser av enskilda händelser som LOKA. Analys av TS gånger D som betyder turbinsnabbstopp med dumpförbud. Med efterföljande händelser. Samt att besvara frågor. Vad händer om? Och det, vad händer om? Vi har kommit upp till 150 olika frågor i de så kallade onsdagsmötena som nämndes tidigare och skrivits ner och dokumenterats vad vi har kommit fram till. Vid behov uppdaterades också AKF-erna och EKF-erna. Ja, det var fel. Efter K10 definierades de allmänna tekniska kraven. Skydd mot överspänningar. Övriga skyddsfrågor. Det är selektivitet och tidsaspekter. Bland annat att primärskyddet ska lösa ut felet efter 70 millisekunder. Det har vi kommit överens med Vattenfall och Aseas avdelningar också varit inkopplat. Och med hänsyn till att många brytare levererades av Asea. De brytare som vi har köpt för anläggningarna, de klarade också 70 millisekunder. Hur påverkas elsystemet av 30 minuters regel? Vibrationsstorlighet av utrustningen. Krav på elrum, krav på uppställning har vi lämnat ifrån oss. Störningskänslighet. Åsknedslag. Jordbävning. Och jordning har utretts. Det fanns en kollega på U-sektorn som vi kallade störningsmannen. Han gjorde fantastiskt jobb för ASEA. Tyvärr, han lever inte längre. Men vi måste hålla honom i minnet att han gjorde fantastiska utredningar och hjälpte till att klara av dessa svårigheter. Mekaniskt och elektriskt utformning av systemet har vi belyst också. Vi har diskuterat tillämpbara normer som SEN, IEC, GDC, NRC och IEEE. IEEE-normen har vi framförallt använt på skenstråk, generatorbrytare och så vidare. Sen har vi en ordel där vi har 250 millisekunder att klara av. Men vi har aldrig klarat av det, tyvärr. Bevakningstidpunkt K20. Det betydde egentligen att underlaget
var klart. Vi har fryst våra undersökningar, AKFN och EKFN. Och detaljkonstruktionen har kunnat påbörjas. K30, det var definition av köpunderlag, framtagning av inspektionen, testplan, tekniska bestämmelser, inventering av särskilda risker, anställning av driftpersonal, och det var en av de viktigaste grejerna som vi gjorde på Atom. Mycket tidigt har vi anställt driftpersonalen, driftsättningspersonal, för att de ska kunna lära sig anläggningen, att de kan ställa frågor till oss som arbetade med utrustningen och att de ska kunna kontrollera det så kallade A60-underlaget som lämnades från ASEA tillbaka till oss för godkännande. Alltså när A60 har varit klart, då fysiska utförandet av utrustningar kunde påbörjas. Bevakningspunkt 40, skötsel och underhåll, det har vi tagit fram tillsammans med leverantörerna som levererade utrustningen. Och basen till den var det dåvarande Vattenfalls underlag som de har velat ha den. Bevakningstidpunkt 80. Utrustningen har varit klart hos leverantörer som vi gick och testade hos leverantören och bevakade testerna. Bevakningstidpunkt 100. Det var slutlig uppdatering av all underlag som vi har tagit fram. Och det var efter provdriften. Och provdriften, som ni känner till, det har alltid varit låg effekt ut till nätet under 600 timmar utan avbrott. Det var bevakningstidpunkter som vi har alltid uppfyllt. Tack ska ni ha att ni lyssnade. Kanske jag skulle sammanfatta elkonstruktionen som sådan. 600-delen har alltid följt reaktorns krav. Konsekvensanalys var alltid en nödvändighet och är fortfarande en nödvändighet, anser jag. Att ställa rätta krav på utrustningen. Konstruktionen ska verifieras alltid. Tester inför leverans till anläggningen ska alltid utföras. Det är min sammanfattning av vårt jobb. Tack ska ni ha.